Hello everybody! Wee. Hej på allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Det är måndag idag och jag lägger upp mina videor på måndagar. Jag spelar alltså in det här samma måndag som det kommer upp. Jag tror inte det här har hänt på typ flera år. Men jag har haft fullt upp hela veckan och inte hunnit filma. Och så kom jag hem från skolan och jag bara, jag måste ha en video. Så nu sätter jag mig och filmar en video. Och jag hade inget manus eller så, så jag tänker att jag sätter mig ner tillsammans med er. Och så kollar vi på några av mina absolut äldsta videos. Några av de sämsta och äldsta. Alltså jag är helt säker på att jag kommer skämmas sönder nu. Så att ni får helt enkelt cringea med mig. Jag tänker att vi ska börja med en video som heter nej, jag skäms redan. Stickans nyheter. Hallå allihopa, det är jag som är Stig på Stickans nyheter. Och idag så har vi med oss Stig med rykande färska nyheter. Alltså jag kommer ihåg vad jag säger, det är det sjukaste. Där tyckte jag att det var jättesnyggt så att jag... Ja, hallå Stig. Det är jag som är Stig. Jag står här på en stig. Jag drog verkligen ut på det här skämtet om Stig. Och sände direkt från trädet som ni stod. Det här är typ min så här femte video, så ni får ha överseende, säger man så. Med att den är inte bra, men vad håller jag på med? Jag bara säger... Jag minns det som om... Som då för en minut sedan. Och det var det också. Jag tyckte det där var så kul på riktigt. Ambulansen har varit här och... Okej, ambulansen har varit här för att försöka rädda trädet. This makes zero sense at all. Throw back pictures of me in the tree. Det här är en så konstig och flummig video. Men det är nog en av min bästa i början. Det är nog den första videon som jag gjorde som var riktigt bra. Den som jag ansåg var en bra video. För den är ändå, det är manus och... Fast det var improvisation, men det är liksom ändå en handling. Alla andra var så här att jag satt och bara hej på er. Så det där var Stickans nyheter. En jättekonstig video. Ingen direkt intressant alls. Okej, så vi ska kolla på nästa video. Den heter Att le när man får skäll. Den har 7000 visningar. Hej. Hej. Idag är jag hemma själv. Kul, roligt, mysigt. Och det kan väl se ut lite så här. YOLO. Sa jag YOLO? Herregud, vad har jag för strumpor? Vad är det här? Idag hade jag och varför har jag så mycket mer dialekt som då? Jag tror liksom alla har varit med om. Ni vet, när man får skäll av en lärare, det är jag ganska säker på att alla ni har fått. Alla har någon gång fått skäll av en lärare. Ja, ja men det är bra att du fixar håret innan du filmar det fram. Det känns man kanske skäms lite eller något. Det är bra. Det står ut så här mycket på ena sidan och så trycks det in på andra sidan. Det här skulle föreställa en lärare som skällde på mig. Jag kommer inte på varför den skulle skälla på mig, så jag bara gjorde massa ljud. John. Jag vet inte, det kanske bara är jag. Men när man står och liksom får skäll av en lärare, så automatiskt så börjar man liksom flina på något sätt. Jag kommer ihåg vad jag sa. För att jag vet gnissliga fåtölj. Du ska bara gnissla hela tiden när man... Jag blev arg på min fåtölj precis. Blev jag precis arg på min fåtölj? Ursäkta att ni fick se det där. Först dödar jag ett träd. Sen blir jag arg på min fåtölj. Jag kan inte ha haft vänner. Väldigt, väldigt konstig video, men jag antar att det också är en del av min utveckling, om man säger så. Vi kollar på nästa video som heter TV-reklam, och den här har jag inte så mycket minnen från faktiskt. Jag vet inte varför. Jag kan inte varit full. Jag var bara typ 13. I alla fall kommer jag inte ihåg vad jag sa eller vad den här handlar om alls, men vi får se, okej? Okay? Vi kollar nu. Alltså det finns en sak som jag velat berätta för dig väldigt länge, men inte riktigt vågat. Det är dramatiskt. Så här att jag älskar dig. Just. Nej men på tal om reklam. Har ni sett den här L'Oreal reklamen för män? Du är en man. Du har ett ansikte. Nej, jag tror inte precis, jag det var den jag menade. Eller jag måste... Allt i den reklamen är bara helt fel. Helt fel. Jag vet inte varför jag tycker så, men alltså... Tänk er så här, en debatt mellan två politiker. Man bara, du har fel. Ja, varför har jag fel då? Nej, det har jag ingen aning om. Du har bara fel. Eftersom alla har ju ett ansikte. Det är ju liksom inte bara män. Tänk vad oskyldigt det är egentligen mot alla tjejer. Tänk om så här, är det Manfred, typ 12 år, försöker preacha för feminismen. Det går inte riktigt så bra. Han vet inte riktigt vad han snackar om. At least he tried. Vi ska kolla på en video som heter Flummar runt bara. Det låter ju faktiskt väldigt lovande. Det låter som en väldigt kul video. Man fångar verkligen intresset med den här titeln, flumma runt bara. Ja, vem bryr sig om du flummar runt? Det här är en sån här video där jag inte vet vad jag ska säga alls. Utan jag tänkte bara sitta här och flumma runt lite, hoppas det är okej. Cringe, cringe, cringe. Jag trodde jag var väldigt duktig på gitarr.
och tänkte att ja, men det här kanske ger mig en flickvän. Så tänkte jag typ. Det gjorde det inte. Nej, jag kan inte sitta och spela gitarr hela videon. Nej, var det bra, var det jobbigt om du satt i 4 minuter och bara... Jag har inte gjort någon vanlig video på ett tag. Det här är så det. Dåligt. Mina vänner. Det här är så men... dåligt. Alltså jag har världens idétorkar på riktigt. Jag... Och då gör du en video om att du flummar liksom runt. Att... Sluta, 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 väldigt tjata. Mycket. 700 visningar på 2 dagar. Och det är jag glad över, för det är inte ofta som det händer mig. Det där är gulligt faktiskt. Tack så mycket faktiskt. För det. Tack. Det där är faktiskt ganska fint ändå. Alltså jag fick 700 visningar på 2 dagar och var jätteglad. Nu, alltså jag skulle bli glad nu också. Men nu, hade jag fått 700 så skulle jag tänka, vad har jag gjort för fel? Varför får inte den här videon visningar? Då var liksom det gjorde min dag. Och det är ganska fint faktiskt. Spelade, det var inte lika uppskattat, men det var väldigt många som tyckte det var bra också. Det var något som sa att jag var wannabe PewDiePie. Men sanningen är att jag la upp min Unfair Mario innan PewDiePie, typ 3 dagar innan, så... BAM! Jag är så sexy, give me two. Just det, den här har ni twittrat till mig så många gånger och... Vet inte hur det går. Jag vet att jag är jättesexy, give me two. Men hur mår du? Jag vet ärligt talat inte vad som pågick här inne när jag gjorde de här videorna. Men som sagt, det här är också en del av att utvecklas, så man kan inte vara bra från första början. Jag har också gjort dåliga videos. Så att om ni börjar med YouTube och så bara, känner mig så dålig. Titta på det här och tänk, var Manfred bra? Sen kanske ni inte tycker att jag är bra nu heller. Och ja, då vet jag inte vad ni ska göra riktigt. Då kan ni ju lika gärna sluta med YouTube. Skoja! Okej, sluta inte. Om ni tycker det är kul, fortsätt med YouTube. Jag tror att det räcker så där. Jag tror att vi har fått nog av gamla Manfred-videos, helt ärligt. Men vill ni någon gång i framtiden se en till sån här video, så får ni trycka på tummen upp, så blir jag jätteglad. Och så kanske jag gör en till sån här video. Jag har gjort någon sån här video förut, men det var typ ett år sedan. Så jag tänkte att vi behöver lite updates. Vi behöver se det igen, Manfred, när du kollar på dina gamla, gamla, fula, dåliga videos. Så att det gjorde jag nu, helt enkelt. Och glöm inte att gå in och följa mig på mina sociala medier. Jag heter Manfred Erlandsson på Instagram. Jag heter Magiske Manfred på Twitter. Jag heter Manfred Erlandsson på Music. Eller vad finns det mer som jag använder? Min Facebook-sida. Jag vet inte, allting är länkat ner i beskrivningen. Och ifall ni inte redan prenumererar, så får ni trycka på prenumerera. Så ses vi igen nästa måndag. Puss och kram!